Vi hälsar välkommen Hanna Broberg. Välkommen. Tack så jättemycket. Det ska bli kul att ha en halvtimme tillsammans och prata om det som jag tror är ganska tufft för många chefer idag. Hur många av er har känt att ni inte har blivit litade på någon gång som chef av era förtroendevalda uppdragsgivare? Hand upp. Ni behöver inte gå in på detaljer hur det kändes eller hur det var, men det är några som kan vittna om att det kanske har varit så. Hur många känner att ni har ett gott förtroende från era förtroendevalda i ert uppdrag? Ja, kanske någon mer i alla fall. Det känns ju lite hoppfullt. Jag lämnade Vårdförbundet där jag var kanslichef för ett par år sedan. Och efter det så tänkte jag att både idéburna organisationer och offentlig sektor, jag har varit förtroendevald politiker också, har idag en ganska hög chefsomsättning och det är ganska tuffa uppdrag. Jag ska komma in lite grann på vad det är som, i saker som jag tror inte är rocket science och som ni säkert känner igen väldigt mycket av. Men varför ser det ut som det gör idag? Jag tänkte att det är lite sorgligt att det är så att många samarbeten kraschar. Skulle det inte kunna vara så att samarbetet fungerade bättre? Och då skrev jag en bok med lite tankar kring hur dialog och lite verktyg kring hur man kan hitta ett fungerande samarbete. Och det är lite grann det jag tänkte att vi skulle titta på idag. Så får ni gärna kanske flika in eller kommentera det. Om vi börjar med chefsomsättningen idag så är det faktiskt så många som ungefär en femtedel av Sveriges kommuner som hade minst tre kommunchefer under förra mandatperioden. Det är väldigt många och några av de här kommunerna utmärker sig också med att man är väldigt, alltså man har nästan fått en kultur av att man byter chef så fort det blir någon slags konflikter. Och det gör ju att det där sipprar ju ner i organisationen så att väldigt många chefer på förvaltningsnivå så kan känna sig ganska ifrågasatta eller lite rädda. Och hur mycket vågar man göra av det som ni som var här på föreläsningen om Arbetsförmedlingen förut, de här stora nya förändringsuppdragen, det är man ju lite försiktig med när man ser att man sitter så pass löst. Och samtidigt vet vi att det är så stora, spännande och viktiga saker som ska göras ute i våra kommuner och landsting också. Skillnaden är naturligtvis att Arbetsförmedlingen sitter mycket längre från sina politiska uppdragsgivare. På kommunsidan så sitter vi väldigt nära politiken som chefer och tjänstemän och medarbetare. Så det tycker jag är en varningsflagg verkligen. Och vad händer då? Jo, väldigt mycket av det som är planerat. Jag hör chefer vittna om när man har fått gå att man hade ju lite förhandskontakter kring alltså utbyggnad av någon skola eller annan planering som liksom inte riktigt hade formaliserats dokumenterats och satt igång. Mycket av det tappar man och det blir ett ofta väldigt professionellt arbete ute i respektive verksamheter utav duktiga medarbetare. Men det blir ju gott fritt valt arbete om man säger så. Inte vilket fritt valt arbete som helst. Men helheten tappas ju bort som lite grann är chefens uppdrag. Det här att kunna väga av och hjälpa till med mandat och resurser och sådana saker. Den här förmågan att samverka. Det finns ju nästan inget uppdrag idag man har i kommunen som chef som inte kräver samverkan mellan de här som annars blir alldeles för tydliga stuprör. Och med en hög chefsomsättning så tappar man ju bort mycket av det där. Också när själva liksom chefsavgången sker så är det ofta viskningar och liksom oklarheter kring varför någon har gått. I fall där det är bara så att personkemin helt enkelt inte har funkat med politiken eller misstro av andra skäl. Och de där viskningarna och det som liksom den bilden av vad som hände i avgången kan liksom skapa otrevliga diskussioner och sådär. Och man blir lite rädsla och sådär. Vad tänker och tycker man om andra och sådär. En otrevlig, helt enkelt ett dåligt ledarskap. Och det kan också bli naturligtvis så som det är i andra sammanhang när man byter ledare och chefer och så att det kan bli de andra informella chefer och så som tar för sig och så. Så att chefsavgångarna har stor betydelse och därför är det viktigt att få till en väl fungerande samarbete då mellan uppdragsgivaren och chefen. Om man tittar på chefsrollen idag så tror jag att de flesta uppfattar att den är väldigt tuff.
Man har enormt stora förväntningar på sig som chef. Dels att man har väldigt, tror vi har varit inne på det, och många känner gärna att vi har relativt lite administrativt stöd. Och att man har en tuff roll där det också förväntas att man ska liksom fylla de olika liksom, chefsartiklar eller liksom chefsguider och liksom, förebilder och så. Man tror man ska kunna lite grann som när man följer Facebook när alla andra bakar nya limpor eller liksom gör fantastiska semesterresor. Man tror att man som chef också ska kunna göra alla de där styrkorna som man tycker man uppfattar att andra verkar ha. Man ska vara kommunikativ och man ska vara innovativ och man ska vara inkluderande och liksom alla de där sakerna, förväntningarna på vad en chef ska vara är enormt stora idag. Och som sagt, ganska lite stöd. Och det är ju alltid så att de här administrativa uppgifterna, de så att säga prioriterar ju sig själva. Liksom systemen ger plingar om att nu ska det attesteras och allt det där. Och sen har man i några fall också väldigt hög personalomsättning. Jag tror att några av er känner igen er i den bilden att det är en tjänst som inte bara är 100 eller kanske 110-120%, utan den kan bli väldigt mycket mer. Så att ska de här chefsjobben vara attraktiva framöver med de stora chefsavgångar som är och med stora behov av att rekrytera kvalificerade och kloka och duktiga chefer, så behöver den offentliga sektorn som arbetsgivare, inte minst då kommun och landsting, se till att nu, en av föreläsningarna gick ju ut på att det inte var så viktigt med det här med employer branding. Men jag tror ändå att man uppfattas som katapultkommun är inte ett jättegott varumärke om man ska rekrytera duktiga chefer. Utan att det finns ett rykte om att politiken vet sin roll och att man liksom har en tydlig chefsroll med tydliga mandat och så är ett bättre varumärke som kommun. Så chefsomsättningen är väl ett skäl till att man behöver jobba med, nu ska vi se så att jag pekar rätt också, så kanske, ja, titta. Men vad är det då som gör, jag ville sätta den där rubriken, vågar du lita på chefen? För på något sätt så vill jag landa i att det är ett val man har, att det inte bara så där räcker det med ett klick liksom som kungen och Silvia hade, kungen och drottningen. Så tror jag att många uppfattar att det kan vara att man det klickar, antingen blir det per automatik bra eller blir det per automatik dåligt. Men vad är det som gör att man litar på någon? Vad krävs det för kultur och vad är det för sammanhang? Alltså den här beskrivningen som ni hade nu innan om arbetsförmedlingen när ni har valt att jobba och skapa kulturen i förändringsresan. Det är ju jättefascinerande, för det är ett stort jobb att göra det. Det här att man vill att medarbetare ska våga vara innovativa, att man liksom ska få en kultur där människor kan växa och så. Det börjar ju också i att förebilderna, att både politiken och cheferna vågar jobba på det sättet också. Hur påverkar förutsättningarna i arbetet? Alltså andra saker kring mandat. Jag har träffat chefer som har valt att vara kvar, men där politiken har sagt att du får varken rekrytera eller avskeda dina underordnade chefer, utan det gör vi. Alltså ett av de kanske viktigaste redskapen man har som chef för att forma sin organisation och kunna klara ett uppdrag. Blir man då avlövad ett sådant mandat? Hur ser förutsättningarna ut? Och har politiken liksom avgränsat och också med det gett en signal om att man misstror cheferna, så är kanske förutsättningarna liksom dåliga för att få till ett bra samarbete, och då får man naturligtvis ta tag i det. Och är det svårare idag än vad det var för några år sedan? Ni som har varit chefer längre, är det någon som kan säga att det är lättare idag än för sådär 15-20 år sedan? Är det lättare att vara chef idag? Någon som tycker det är svårare, som kan blicka tillbaka ungefär samma period, sådär 15-20 år? Någon vinkar om att det kan vara svårare idag? Jag tror att en del uppfattar att det är svårare. Någon tidigare idag på förmiddagen nämnde om att vi har liksom ett
mycket förändring och att det är liksom väldigt normalt att man, det är inte projekt som man förändrar utan man, det pågår hela tiden i våra verksamheter. Vi har ett som Kristin Mellner, forskare på Stockholms universitet, säger, vi har ett accelererande tempo och vi pratar om det här gränslösa arbetslivet. Det bidrar till att det just är accelererande, inte bara ett högt tempo utan just att tempot är också accelererande. Och det är väldigt stora förändringar hela tiden. Det finns en enorm innovation, tänker man på med det medicinska området. Hur mycket nya läkemedel, metoder, hur vi kan rädda olika liv och sjukdomar som tidigare var dödliga, inte det idag. Och sådär. Så förstår man att det inom väldigt många verksamhetsområden så är det på det sättet att det sker enorma förändringar. Det är också höga krav på resultat. Varje skattekrona ska liksom vändas och vridas på. Och egentligen vet vi att det från SKLs utredningar och så finns någon slags gap mellan behov och resurser. Och det där är ju en match man hela tiden måste jobba med på den kommunala sidan. Och om man då ska lyckas med det så är ju mycket av svaret just den här innovationen. Att göra saker på ett nytt sätt. Att samverka på olika sätt för att få till bra lösningar. En annan aspekt av det som gör att utmaningarna uppfattas som större idag och får ett samarbete att funka är att media granskar så enormt mycket. Lotta Delve som jobbar på förvaltningsskolan i Borås, kanske ni har sett hennes utredning och material som handlade om att i samband med såna här kriser, mediala kriser, äldreomsorg eller så hängs ju ofta enskilda chefer på relativt låg nivå ut och politiken backar liksom tillbaka. Man har en organisatorisk kunskap och förmåga, kommunikationsavdelningar och så, och ger stöd om hur man borde hantera media. Men för att liksom inte hamna i klistret själva så personifierar man det snarare än organisatoriskt hantera den typen av saker. Och sen har vi alla medarbetare och så som är sociala medier eller brukare, kunder och så i verksamheterna som ger sina bilder och så. Så att sociala medier gör ju också att budskap som man tänker är kanske ganska strategiskt viktiga i ett samarbete, vem som är avsändare för dem, när de kommer och så vidare, kan liksom komma blixtsnabbt och lite grann som en puck som man måste hantera på ett annat sätt då. Och också med de politiker som vi har idag, de blir ofta valda på att man har syns, man har profilerat sig, man är ett namn, man går igenom rutan och sådär. Så att media är också viktigt för politiken, vilket kan göra det än mer lockande liksom att kliva in. Inte bara klippa bandet utan kanske liksom vara inne i det som är mycket mer av tjänstemanna och professionsfrågor. Men att man då uppfattas som lite kunnig och duktig eller liksom få glänsa. Så att det mediasidan gör att det här samarbetet blir extra utmanande också. Vi pratade förut också om att det blir liksom fler aktörer. Carina berättade att de hade väldigt stor andel av sin välfärd på privat, på upphandlad verksamhet. Vi har otroligt mycket sådana liksom samarbeten i våra kommuner. Det är mer komplext på massa sätt att hitta liksom den enskilda individens lösning och service och sådär. Och vi har en ökad professionalisering. Alltså, går vi tillbaka väldigt långt tillbaka så kunde man ju ha som socialnämndens ordförande ha socialkontoret hemma i köket. Det, om vi pratar 50-tal, 40- och 50-tal. Nu är ju liksom nästan alla våra medarbetargrupper eller väldigt stor andel av medarbetargrupperna i kommunerna är ju högskoleutbildade. Man har med sig då metodik, man har med sig så att säga professionell kunskap. Professionell gemenskap, en syn på liksom hur ett gott arbete i respektive profession ser ut. Och det kan också krocka med liksom de politiska intentionerna ibland. På vad professionen uppfattar och vad politiken skulle vilja. Och sen å andra sidan möter den här professionella medarbetargruppen politiskt förtroendevalda som nu är färre och färre medlemmar i sina partier. Svårare att få politiskt förtroendevalda. Man har ganska lite utbildning i sina politiska partier kring rollen som ordförande eller andra uppdrag då i nämnder och styrelser. Så att man har ett jättestort ansvar då som chef att på ett, liksom ett diplomatiskt sätt ändå ge nämndordförande och ledamöter en tillräckligt god bas och så att stå på för att liksom bli en speaking partner
i de här väldigt svåra uppdragen som man jobbar med i sin kommun. Och så dessutom har ju politiken på sin sida då ett nytt landskap som har blivit extra tydligt nu. Nu har man ju bara på något år här i några kommuner bytt politiska majoriteter därför att ingen av de traditionella sidorna vill samarbeta med Sverigedemokraterna, och så blir det oklara majoriteter och många partier i respektive majoritet och så, med en hel del både konflikter och långa önskelister på, som är ganska svåra att prioritera i. Och då ska jag komma tillbaka liksom till vad som händer kring de här i de prioriteringarna då. Och i sig är ju liksom den höga chefsomsättningen också då en av utmaningarna nu, är att få till samarbete. För det innebär ju inte bara att det händer saker i själva organisationen, det händer ju också saker i att man måste börja om, så att säga, med den politiska ledningen för varje ny chef. Det hjälper inte att jag bara bläddrar min lilla pappershög, utan jag får bläddra den här också. Jag har väl varit inne på några saker som den här situationen då leder till. Men det handlar ju mycket om, och jag tror att ni kanske känner igen det där, att det, med det här höga tempot så blir det svårt att hinna stämma av saker. Det kan dyka upp liksom saker som kan uppfattas som relativt små, men som blir en stor diskussion. I det här nya, man ska liksom vara innovativ, hitta lite nya stigar och sådär. Man kanske uppfattar att det finns ett ganska tydligt uppdrag givet. Det kan finnas i budget och i vision och till och med i budgetar och så. Men när det sen ska liksom avgöras hur det ska genomföras, så är det ändå en liten ny stig som ska trampas. Och då kan det råka vara fötter i vägen på den där stigen. Alltså att då kan en del saker av hur man gör saker faktiskt också bli politiskt. Och det är då det som man trodde att de hade avgjort vad. Men det blir då liksom politik även i hur. Det är svårt att veta riktigt var de där liksom, var de tårna finns liksom, att var man står i vissa frågor. Jag tror att vissa frågor, när man känner sin politiska ledning, kan man avgöra ganska snabbt, att sortera ut att det här, den här typen av saker. Man vet att man inte ska lägga ner en skola året innan ett val, till exempel. Och de som medvetet, skulle jag ändå säga, när det är ett besparingsarbete, säger att vi tar... jag har något exempel när jag var ner och träffade en kommun som hade erfarenhet av att man hade gjort det för massa av år sedan, sagt att då tar vi in mjölken på lunchen. Då vet man liksom, när man gör det, att man får en debatt som är väldigt svår att hantera, för politiken vill inte ha den i tidningen, vill inte träffa medborgare ute när man är i sin mataffär eller när man hämtar sina barn på förskolan och sådär, och behöva ta den debatten. Det blir liksom omöjligt, och då är sånt där känsligt naturligtvis. Men det är inte allt man vet när man lägger förslag på hur att det kommer att vara politiskt känsligt, utan där kan rätt vad det dyka upp konflikter och misstro då. Och sen är det också ofta, på den här listan då, med många partier, svårt att prioritera bort saker. Ska man, det är inte så att det kommer in ett gäng nya politiker efter ett val, och så är det en helt tom, en helt blank kommunverksamhet som liksom bara väntar på att få uppdrag. Utan det pågår ju en verksamhet i 100%. Och sen ska det ju liksom läggas på då nya uppdrag eller liksom skruvas om inriktningar. Och allt det där innebär ju en massa prioritera bort, och det är rätt sällan att politiken tycker att det är kul att stå upp för det som ska prioriteras bort. Och då såklart, ska en skola läggas ner, så är det bättre i början av en mandatperiod än i slutet, för de vill inte bli valda på just den frågan, så att säga. De blir ju inte det heller, och det är väl det som är poängen. Ja, jag har nämnt det. Det är många man vill samverka, måste samverka med, och då handlar det ju också om att om det är så här högt tempo och liksom otydlighet i roller och sådär, så blir det också otydliga mandat för cheferna och vad man får lov att jobba fram och sådär. Och sen med personalomsättning och så som vi var inne på, men också då chefsomsättning och politikomsättning, så gör det ju att man tappar personkontakt, och nästan alltid liksom väldigt personberoende. Stora förändringsprocesser bärs ju av personer också, och det är liksom, det är inte institutionaliserat eller liksom bara finns i en perm på ett kontor, utan det är personer det hänger samman med, hur de samarbetar och vilken kunskap de bär på.
Ja. Så att det är onekligen det är liksom det stora utmaningar. Det är en lite tuffare tid för att få till ett samarbete och möjlighet att lita på chefen. Men det är väl möjligt ändå, skulle jag säga. En del utav eller många kommuner har jag haft de här i samband med ett val. Man sätter igång nya processer, man pratar om att utveckla politikerrollen. Sveriges kommuner och landsting har lagt en del tid på det och jobbat med olika forskare också. Jag vet inte hur många av er har haft ett sånt här arbete i era kommuner eller landsting. Ni som jobbar i den sortens verksamhet. Ett arbete om rollfördelning i er politiskt styrda organisation. Är det några som har ett exempel på det? Nej. Men jag vet att några kommuner har gjort det här och SKL har följt det där. Det finns spännande material kring det. Problemet är ju sen att så har man gjort det där och så tänker man nu är vi klara med det. Så finns det lite rapporter kring det och sådär. Men det här är ett arbete som man måste göra hela tiden. Och precis som man introducerar nya medarbetare så behöver man ju ha rutiner för det. Med nya politikergäng, med nya chefer och nya medarbetare. Att veta att man jobbar i en sån här typ av organisation. Där då liksom man resonerar kring vad det här. Carina sa att hennes kommunstyrelseordförande var ju tydlig med det vad som var hans uppdrag. Hon hade inte en vision för Täby kommun. Och det finns nog sammanhang. Det handlar om vilken strategisk höjd också då den politiska ledningen har. Har de verkligen förmåga ha en vision, att ha tydliga strategier, att vara tydliga med resurserna? Eller det kan de kanske inte ha utan vidare, utan det kräver ganska mycket av tjänstemannamedverkan. Den traditionella ämbetsmannarollen, att man fick liksom vadet och sen kunde man så att säga utföra eller liksom verkställa. Det är ju inte så, utan väldigt mycket av liksom vadet måste också formuleras med de här kvalificerade professionella medarbetarna och cheferna för att politiken ska landa rätt i att formulera ett bra vad för medborgarna, de stora krav som medborgarna har på verksamheterna. Och sen i huret så kan plötsligt huret då, som vi var inne på, bli liksom politik igen. Så den här diskussionen kring, och där handlar det ju om vad är politiskt legitimt? Det struntar man ju i som chef och medarbetare och profession egentligen. Det är ju liksom det politiska perspektivet. Man tittar ju på vad man professionellt uppfattar som effektivt och vad som är goda standards, vad som är liksom beprövad erfarenhet och allt det där. Vi har hela liksom att det är väldigt mycket av verksamheten som är lagreglerad också. Vad vi får göra i de här verksamheterna. Allt det där har man med sig. Men politiken säger ju ändå då ibland att en del av detta är inte liksom möjligt. Vi har en annan uppfattning i vårt parti, eller vi uppfattar inte att folkopinionen är med oss i den delen eller så. Att det finns liksom det som är politiskt legitimt. Och ibland kräver ju också den politiskt legitima delen mycket mer av liksom fotarbete. Att man har möten där ute bland medborgare i olika frågor om ett äldreboende eller om en väg som ska byggas och sådär. Och politiken är ju inte riktigt riggad så alltid idag. Att den är med mycket fritidspolitiker så har de inte riktigt den där tiden. De har mycket partimöten ändå. Men att kunna vara med ute och faktiskt förankra och liksom bygga opinion och sprida kunskap och sådär. Och gärna då hitta rollen tillsammans med kloka medarbetare som vem berättar om vad i den typen av möten och så. Så att här kan det krocka så att säga i vem som gör vad. Men då har en del pratat om i de här olika försöken och projekten och utvecklingsarbetena om att det är någon slags gråzon i en politiskt styrd organisation mellan det här med profession och politik och mellan hur och vad. Och det är ju liksom den gråzonen, en del väljer att kalla den ändå en gyllene zon. Tidigare kommundirektören här i Karlstad, Anna Sandborg, som ju satt i över 20 år, pratar gärna just om en gyllene zon. Därför att det är ju liksom det som är dynamiken också. Om man lyckas jobba med det, var så ens roll att man tar fullt ut ansvar i sin roll som politiker i förankring och liksom ledarskap politiskt så att säga, och att tjänstemannasidan med chefen i spetsen gör sina delar och
kan vara tydlig med vad som är lagstiftning och vad som är kunskap och liksom allt det där som ska in i processen, så gifter det ju sig samman på ett väldigt bra sätt. Men det vill till att man jobbar aktivt då och försöker vara tydlig med rollerna, att man inte trampar in på varandras område, för då blir det ju väldigt otydligt för dem runt omkring också. Och det som är då om det här vadet ska fungera, så handlar det ju om att ge underlag. Ibland hamnar man ju i grunden på, när man säger lita på chefen, så handlar det ju om, som jag sa, ett val om man vill det. Det kan ju till och med vara så i vissa lägen att det är känsligt att få lov att skriva ett underlag. Att det, liksom, det blir så akut med vissa processer så att liksom man väntar inte in att få en utredning eller sådär. Men det är ju det som professionen måste få förutsättningar att göra, att vara med och bidra till att man då fattar vadet, ett klokt beslut. Se till att hitta arenor där man kan dela kunskap. Alltså det är ändå så att professionen jobbar ju massor med timmar varje vecka var och en i sina respektive verksamheter. Politiken är ju på efterkälke på det sättet kunskapsmässigt hela tiden. Man är inte professionella inom de verksamheter man är vald till. Man har inte tidsmässigt, om man är fritidspolitiker, möjlighet att vara uppdaterad och sådär. Och det är ju en enorm kunskap i de här verksamheterna. Det är alltid från internationella jämförelser till exempel från andra kommuner. Eller liksom, det är verkligen mycket kunskap. Och om politiken känner sig i underläge hela tiden och samtidigt har ett väldigt stort ansvar, ställs till svars, så kräver det att de, om de inte ska hamna i misstroende och sådana saker gentemot tjänstemän, och få en, så att säga, dålig kultur i kritiserande och sådana saker, då vill det till att man kan hjälpa till med olika typer av underlag och försöka med möten, former för möten, sammanhang där man kan uppdatera och utveckla kunskapen för politiken. Liksom. Det är nödvändigt att man jobbar med det. Kommunikation, att man är tydlig med liksom, att politiken får möjlighet att synas. Att, att man tar ansvar i sina respektive roller och sådana saker. Kommunikation, där är det viktigt att chefen får chansen att prata med sina medarbetare först, så att politiken inte springer och gör det. De där sakerna behöver man diskutera också ordentligt. Vi har varit inne på det ordentligt. Den viktigaste frågan, nu tänkte jag avrunda med det. Jag ser att vi kommer igång kanske någon minut sent, men det går väldigt snabbt att ha en halvtimme tillsammans. Det handlar ju om att då få till en dialog. Någon chef som jag träffade som sa att det hade liksom blivit dåligt sa just att ja, det handlade om att vi aldrig pratade med varandra. Man fick kämpa sig till att träffa sina politiker. Så komplexa liksom, verksamheter med olika typer av beslut behöver ju kunna stämmas av på olika sätt. Att den är strukturerad, att det sker tätt, speciellt om man ska göra stora förändringsarbeten. Och det, att man vågar sätta sig ner och ge varandra feedback också i något samarbete man hade. Alltså där tyckte jag kanske att jag kunde fått lite bättre material, eller det där gjorde du bra. Där skulle jag vilja vara den som sa det. För de här rollerna är ju inte jättetydliga, utan det handlar om att man väljer att bygga dem tillsammans och ge varandra feedback om vad man funkar som. Och lite grann då också lära känna varandra, att man hur man ser på organisationen, vad man står inför, att man bestämmer sig för ett rimligt tempo och att man väljer då att samarbeta. Jag har också tagit fram, det kan tyckas lite konstigt i alla de här olika utvärderingsinstrument och annat man har. Den här är inte väldigt vetenskaplig skulle jag säga, liksom. Men jag tror att det finns en poäng att ställa några frågor på ett lite personligare plan till varandra. Inte privat, men på personligt. Hur man funkar, vad man tycker är viktigt. Så man vet, apropå när får jag mejla dig? Hur vill du bli kontaktad? Vilka tider funkar? Hur ofta ska vi ses? Och också utröna, vad är dina styrkor och svagheter? Jag hade några medarbetare i min organisation som brukade förklara när de fick nya politiker
och uppdragsgivare så sa de att vi är lite som flytspackel. Vi får känna av vad våra politiker har för förmågor, vad de vill liksom jobba med och vad de är bekväma med att ta för typ av möten. Och sen får vi fylla i resten, alla svackorna. Där får man som tjänsteman fylla ut så att säga. Och då får man ju vara flexibel och anpassa sig i det avseendet. Men det måste man ju känna till och känna av. Och då ställa frågor till varandra, försöka mappa in varandra. Min poäng med att man gör varsitt spindeldiagram till exempel, hur man funkar, hur man tänker, är ju inte att du är så och du är så. Utan poängen är att sätta ihop de där diagrammen sen och se, här skiljer vi oss åt lite grann. Vad kommer det att innebära för vårt samarbete då? För jag kan väl avrunda, vi kan hoppa över tempot här. Är det ett galet tempo så är konfliktmöjligheterna enorma. Man måste ha ett rimligt tempo apropå hållbarhet som vi diskuterade förut idag. Att gå igenom lite grann om vem som uttalar sig i konkreta situationer och försöka förutse och planera lite grann vad man kan hamna i för tillfällen och sammanhang där man behöver ha varandras roller tydliga. Men till sist, att bygga tillit då. Vågar jag lita på chefen hamnar som sagt om ett val. Men det gäller ju också att bete sig schysst. Man ska ju som chef dels förtjäna detta genom alla de här underlagen. Att jobba för att medarbetare åstadkommer kvalitativa saker och så vidare. Men det handlar också om hur man umgås, chef och ordförande. Att positiva saker är ju som i alla vanliga mellanmänskliga sammanhang. Det är helt förväntat. Det är inte så att vi får jätteplus i kanten för att vi beter oss, tackar för saker eller liksom håller upp en dörr eller sådär. Utan det är helt förväntat och det ger små, små plus. Men ett negativt agerande, att man har liksom avslöjat någonting för någon, alltså att man har pratat bakom ryggen eller liksom backat från ett uppenbart ansvar som man har hängt ut någon annan eller liksom tvingat chefen till exempel. Eller att ordföranden för den skull ställs lite på sätts på pottkanten offentligt eller så. Det skapar ju en enorm misstro. Det är ett uttag på det här liksom samarbetskontot. Så vi kan väl avrunda med det. Att ska man lita på varandra så behöver man så att säga välja det. Och man ska se till att hantera relationen genom då feedback och liksom vanligt mellanmänskligt och klokt beteende. Alltså att bygga den här tilliten successivt. Jag kan tipsa till sist också om att Karolinska institutet gjorde en spännande seminarieserie. Jag kan mejla den till Hexanova sen. Men det handlar om vad är tillit? Är det någonting som bara finns eller är det någonting vi skapar och hur förhåller vi oss till det? Och vi säger ju att Sverige är en liksom nation av väldigt hög tillit. Och det gör också väldigt mycket möjligt att man förväntar sig ett system som finns ska hålla. Och sådär, att vi liksom förtår oss liksom kunna sätta in pension till exempel i ett statligt system. Och när vi om liksom 30-40 år går om pension så tror vi att vi kommer att ha en dräglig tillvaro. Sådär. Vi har väldigt hög tillit till både det offentliga och till varandra i väldigt stor utsträckning. Så vad är då tillit och hur kan man aktivt jobba med det och vad innebär det då i dessa stora förändringsprocesser? Vad åstadkommer vi för resultat om vi har tillit? Jag tror att många uppfattar det som att det löser, det gör väldigt mycket möjligt. Så att välja då att lita på varandra kräver ju mycket arbete. Och det är ingenting som jag tror bara är ett klick. Vi ska inte ta det för givet utan det är någonting som ingår i ledarskapet och vi måste jobba för att få till. Det blev väldigt kort tid det här. Men stanna gärna kvar så får vi prata mer.